Dagens tema heter ju med innovation som drivkraft. Mm. Lite åt det industriella hållet har vi ju tänkt här. Och där kände vi ju tidigt att det inte är riktigt vårt huvudämne, innovation. Och inte drivkraft heller kanske. Nej, och framförallt inte innovation och drivkraft. Men, nej, men det sa vi kanske skulle klara av att sköta en diskussion på det i ungefär mellan 20 och 30 sekunder. Precis. Sen är det stopp. Utan ljud. Utan ljud också. Ja, då skulle vi klara av det. Ja. Så vi har ju gjort likt man gör, nu refererar jag till sport här igen, ja. TV-sporten. Här sitter då innovation och drivkraftens Rickard Wallin och är expertkommentator jämst med oss. Vi får lite stöttning här. Innovationens G.V. Persson. Ja, det är mer likt. Ja. Ja, men det vi, får se brillorna. En expert helt enkelt. Ja. Vi gjorde ju igår att de får titta in i sin egen kamera och presentera sig själva. Ja. Jag tycker inte vi faller bort från det. Vi faller inte bort från det. Jag säger att kameran är där, du tittar in i den och så presenterar du dig själv. Ja, god morgon. Peter Endius, jobbar på Alfred Nobel Science Park. Ja, det räcker så. Räcker det så? Ja. Det är ju helt fantastiskt, tack. God morgon. Mm. Peter, du är en multitalang. Vi sa det innan. Ja, det blir bra. Nej, men faktum är att jag vet att du inte ens, när vi sa innovation, industriutveckling, du kan mer än någon annan här skulle jag påstå. Över hela spektrat. Du menar runt bordet här? Nej, jag tänkte inte på era 30 sekunder av tystnad. Det är inte svårt, men bredden och spetsen, jag tror att du kan mer än någon i Karlskoga med teknik och utvecklingen här. Ja eller nej? Det var väldigt snällt sagt. Ja. Det tror jag inte jag vågar drista mig till att säga att jag kan. Jag har haft förmånen att få vara med i kanten på väldigt mycket. Och det är otroligt stimulerande. Det var lite svårt att få den här, tror jag, i sitt eget knä. Men vi kan väl säga så här att när vi tänkte på vad ska vi ha för person som kan hjälpa oss och guida oss i den här djungeln, så var det ju det första namn som dök upp. Så vi kan ta på oss att vi tycker att du vet mest om det här. Faktiskt det enda namn de vi känner som kommer upp. Det enda namn som vi känner jättemånga. Ja. Vi känner många. Nej, men Peter, du, bara för att börja från grunden så man förstår. Du var en av dem som initiativtagarna till att faktiskt starta Alfred Nobel Science Park. Ja. Det var idén, själva grundtanken. Ja, det var jättekul. Det var faktiskt inte så långt därifrån där vi sitter just nu. Nej. En trappa ner faktiskt. Och då hade vi såna här Karlskoga-ambassadörer. Som jag tyckte var ett fantastiskt nätverk som kommunen drev. Att kunna i många olika sammanhang prata positivt om vad som händer och vara uppdaterad på vad som händer. Och då satt jag vid samma bord som Anna Ragen. Hon var då vd för ett företag här i stan. Hon var säkert vd för massor med företag. Och då satt vi och pratade om utveckling och så sa vi att tänk om vi kunde starta en science park. Tänk om det finns eller en teknikpark. Vi behöver inte vara så mycket science om vi inte når dit. Så vi la fram det som ett förslag där och då till det här. För att också hade universitetet startat Campus Alfred Nobel. Vi hade en professor på plats och det liksom började finnas rätt komponenter för att vi skulle kunna ta det här till en utveckling. Så vi skrev en förstudie för att höra med företagen här i stan. Är det här någonting som är tänkbart? Vill man ha det här? Och vad skulle vi kunna göra? Och vi fick en jättebra respons faktiskt på det här. Sen blev det två stycken projekt då som jackade i det här, den här förstudien och försökte bygga upp det här. Så det här var ju redan 2009 faktiskt. Mm. Så det var en lång process för att komma dit där vi är idag. Mm. Men det går fort i den världen också, eller hur? Det växlar fort, så kan man väl säga. Ja. Med allting från vilken inriktning en sån här verksamhet ska ha. Vad fokuserar man på? I starten så handlar det om mycket energetiska material. Vi är ganska bra på sånt som flyger och smäller i den här stan. Mm. Så att det var liksom ett ganska naturligt val. Det fanns också en organisation som heter KCM. Kompetenscentrum energetiska material, som var en bra partner att liksom ta lite rygg på i det här. Så att det var starten. Nu har det ju förändrats jättemycket. Mm. Jag räknar igenom alla olika initiativ som vi har tittat på eller börjat jobba med sen starten. Och vi är uppe nu i 14 stycken. Olika inriktningar. Mycket i grunden är kanske detsamma, men det växlar snabbt som sagt. I det här. Jag tänker, vi kommer att jobba vidare med
vad ni har gjort i Science Park. Men så det är ju rent generellt när man pratar om innovationer och man startar ett sånt här. Det tar ju aldrig slut. Om man kommer en bit på vägen in i något ämne, då öppnas det ju bara fler vägar i samma spår. När känner man i ett sånt där kluster eller par testcenter att man hoppar av och lämnar ifrån sig? För det, som sagt, det blir ju aldrig... Du kommer aldrig till vägs ände i någonting. Nej, förhoppningsvis gör man inte det. Nej. Utan att, för om det tar stopp snabbt så har man kanske valt fel. Men rollen kan förändras, i alla fall om vi tittar utifrån den verksamheten där jag är. Då. Så kan det vara från att kanske vara med och driva på i starten av ett nytt teknikområde. Till att så småningom då fasa lite grann ut sig själva och kanske jobba mer med att bredda nätverk. Både nationellt och internationellt. Att skaffa rätt kontaktvägar till olika kompetenser. Och när man startar upp ett nytt teknikområde så är det inte så många som är där. Man sitter på svenska marknaden inom 3D-printing till exempel, så är den ganska liten. Och jag tror nog att vi har i alla fall bland de två vassaste företagen på den nordiska marknaden här i stan. Utifrån det här med Amexi och Lasertech. Som har varit föregångare i mycket av det här. Men våran roll blir inte att driva teknikutvecklingen. Vi bygger inga printrar och vi står inte själva med maskinerna och kör. Men däremot så kan vi bistå med sånt som finns runt om för att det ska bli lite lättare att komma framåt snabbare. En matchmaker? Lite grann så. Ja. Få rätt människor att träffas och connecta och styra lite skeppet åt rätt håll. Precis. Se till att bredda nätverken och kontaktytorna så mycket som möjligt så att när man behöver stöd så finns det där en kanal till det. Det med relation, när man hör dig, det här är ju inte annorlunda, det här är ju rent relationsskapande förstås. Och det går inte att stressa en sån här process heller va? Det måste ta sin tid, det måste få landa hos folk. Ja, precis så är det. Det går inte att tvinga fram någonting på något sätt. Man kan snabba upp en process genom att till exempel använda sig av projektmedel i olika sammanhang. Så att man kan kanske dedikera ett par personer för att göra ett visst antal saker som ska sprida på processen lite grann. Eller kunna ta fram en möjlighet att skapa en demonstrator och visa upp någonting tekniskt, någon innovation eller någon lösning som gör att fler får upp ögonen för det och blir intresserade. Där spelar projektmedlen en stor roll. Men om man bara springer och jagar projektmedlen så blir det sällan någonting. Då lutar sig de andra tillbaka och säger gud vad skönt, nu driver de det här projektet. Då kan jag luta mig tillbaka. Så där vill man inte hamna. Vi hoppar ju snabbt in i verksamheten. Jag tänkte faktiskt backa bandet lite grann och bara, vad är innovation för dig? Temat är ju innovation som de drivkraft. Och vad är innovation? Men innovation är ju, nu finns det ju en massa tjusiga definitioner utav det här. Men jag tycker väl den inom, det har ju tagit fram en ISO-standard för just innovation. Och där det handlar om att det är en ny produkt, vara eller tjänst som tillför ett nytt värde. Så här blir ju skillnaden mellan innovation och uppfinning. Eller en bra idé. En uppfinning kan ju vara bland det mest fantastiska jag har sett i alla fall under de åren som jag har hållit på, så är det ju en som ansökte om ett patent där man ville sätta giftampuller under stolsätena på flygplan som kunde styras då med en autoinjektor från cockpit. Om det skulle sitta en terrorist så kunde piloten slå till en switch och så kunde man då eliminera den här personen. Det är ingen dålig. Det är en jättekul tanke kanske, eller kanske inte. Men jag tror det skulle minska flygbehoven. Och darrhänta piloter vill man ju inte veta om. Nej, eller någon lite mindre strömfel någonstans eller något sånt där. Men det är en uppfinning och den är patenterad. Och den finns dokumenterad på massa olika sätt hur man skulle bygga den. Men jag tror inte man vill betrakta det som en innovation. På det sättet att den tillför nog inte så mycket värde. Kanske mer än för de som säljer de här stolarna. Då. Men du, bara innovationsordet är intressant. Visst slarvas det lite? Man använder det som ett slagträ. Jag tror du folk verkligen vet vad ordet innovation betyder? Eller använder man det bara? Nej, det blev väl ett lite buzzword sådär. Att man skulle ha ett innovativt tänkande. Man skulle ha en massa sånt här. Det användes i massa olika sammanhang. Jag tycker det är skönt att man tar fram en standard. Där man säger att det här är det som vi betraktar som innovation.
Det är först när en idé eller en uppfinning eller en ny vara eller tjänst faktiskt skapar ett värde på en marknad. Så då är det en bra idé och en uppfinning är inte en innovation? Nej, det behöver absolut inte vara en innovation. Det måste finnas ett värde i det för det ska vara en innovation som kan göra nytta för samhället eller skapa en kommersiell nytta. Precis. Kan man säga så ungefär? Ja, det är ju först när det omsätts till någonting, till ett värde i samhället, det är då det blir något. Det är som att forska bara för forskandets skull är inte värt så himla mycket. Men det görs en hel del också. När vi får användning av det. Ja, liksom vattnets betydelse för sjöfarten och alla de här gamla klyschorna, liksom, det kanske inte är så innovativt. Nej. Men när vi är inne på definition, vi säger en bra idé. Mm. Då tänker jag så här, hur det är delvis offentliga och helt offentliga. Kan man hjälpa till idag om någon får en bra idé? Oh ja. Har parken en roll i att hjälpa? Jag kommer på en jättebra grej här, men jag kan inte förverkliga det. Ja, precis. Jo, men det är mycket så. Dels så kan vi kanske hjälpa dig initialt och ställa en massa obekväma frågor till dig. Om hur du har tänkt att bygga upp den här lösningen. Hur du ser den. Har du team runt omkring det? Finns det någon som kan hjälpa dig att förverkliga det här? Och har du... Måste du sälja barna till kemisk forskning för att du ska liksom få råd och finansiera det här? Det finns en massa såna här olika grejer som man kan titta på. Vänta, kan man göra det? Så fan vill jag veta numret. Jag tror du träffar Bjarne sen. Du får kolla med honom. Ja, det var bra för att jag kände direkt att jag har ganska många barn. Ja. Nej, men att det bör ju finnas en plattform för att kunna agera utifrån. Och finns inte den så kanske vi kan hjälpa dig att hitta den. Så att... vi jobbar ju ibland med företagare som kommer med en ny idé och som de försöker lansera. Men att man är den som uppfinner idén eller kommer på idén innebär inte att du är en fantastisk säljare eller en fantastisk vd eller så vidare. Och då finns det här innovationssystemet där vi är en del av. Så vi kan försöka ordna hjälp från olika håll för att det här ska kunna realiseras. Då. Hur då idéer som kommer... Man får ju bilden av att det kommer en människa som får en idé och kommer in till er. Men visst är det väl så att de flesta idéerna skapas från befintliga företag? Att man ser förbättringar på olika produktionsdelar? Oh ja, men så är det. Är de duktiga på att dela med sig av dem eller blir de liggande? Det där är en jättebra fråga. Om de är liggande i någon skrivbordslåda och aldrig ser dagens ljus så vet jag inte om dem. Då är det ingen bra idé, eller? Det kan vara en fantastisk idé. Mm. Men att det kanske inte är rätt forum där företaget befinner sig för att utveckla den vidare. Nej. Jag vet ju, det finns ju massor med kreativa människor i den här stan som har fullt med idéer som mycket väl skulle kunna bli innovationer och nya produkter. Men att man kanske väljer av olika anledningar att inte realisera dem just nu. Så att det finns nog en hel del muskelknutar som behöver masseras upp där i olika sammanhang. Skulle du vilja påstå säga att vi som samhälle då är bra eller dåliga på att fånga upp de här bra idéerna och de här kreativa människorna som har idéer i lådan? Nej, men jag tror att vi börjar bli ganska, ganska hyggliga på det i alla fall. Sverige ligger ju ganska bra till rent generellt hur bra vi är på att förverkliga idéer och innovationer. Sen kan vi givetvis bli mycket, mycket, mycket bättre. Karlskoga har ju alltid varit en födsloplats för goda idéer och utveckling. Det ser man. Jag vet inte hur det ser ut just idag, men vi har ju haft en oerhört hög rating av antal innovationer och nya produkter som har kommit ur den här stan. Tror vi är tvåa på någon lista. Är det antal sökta patent nu, inte etta längre. Okay. Men... Ja, nej, så det, och sen är det mycket som är liksom, det säljs ju inte på ICA kanske, en del av de här grejerna. Det är specialgängade skruv som sitter i någon speciell bandvagn eller något sånt där som också är patenterad. Mm. Och det kanske inte är sånt där som man ska börja sälja hur som helst eller försöka få en marknad för. Nej. Du nämnde någonting. Du nämnde ju 3D-printing, additiv tillverkning. Mm. Vi sa att vi är nog två företag som är ledande i Norden i alla fall. Och ett av dem är Amexi. Säger ju själv att han har ambitioner att bli ledande i Europa. Kanske världen, sa han till och med. Mm. Men hur ser det ut i övrigt? Om du skulle göra en sån här översyn. Var är vi ledande i Sverige? Om börjar Sverige. Menar du Karlskoga? Ja, vilka branscher? Jättesvårt, men man blir ju alldeles stolt när du sa i 3D-printing. Finns det fler områden?
Jo, men jag tror att rent som ort som jobbar med tillverkningsindustri så tror jag vi är oerhört skickliga på den här som man kan kalla för avancerad tillverkning. Alltså den här lite mer speciella. Det finns jättemånga som kan fräsa och svarva och sådär. Men här har vi ytterligare en nisch där vi kanske gör det lite med högre precision, med en högre teknisk nivå än vad man gör på många andra ställen. Jag ser också att man har lätt att ta till sig ny teknik. Vågar ta sig an utmaningar även i mindre företag, vilket jag tror är mer ovanligt. Och det finns en bra grogrund och struktur mellan företagen att jobba ihop. Och det här är någonting som jag tycker vi skulle jobba mycket, mycket mer med att försöka få upp. Jag tror inom kemisidan så tror jag också att vi har ett fantastiskt försprång mot många andra. Och det misstänker jag att vi kommer höra mer om sen här under dagen. Jag ser också att försvarsindustrin är ju jättestark. Det är massor med innovation, för det triggar ju dem. De måste ju ligga i framkant hela tiden. De är ju världsledande faktiskt i många områden. Ja, precis. Och så vi har ju en fantastisk möjlighet att expandera det vi redan är bra på och ta ännu större plats. Testverksamhet då? Bofors testcenter? Ja, det är ju också en riktig pärla som vi har. Där du kan prova, ja, jag vet inte om det finns någon stopp för vad du skulle kunna testa där egentligen. Det är inte bara det är inte bara sånt som smäller? Nej, har haft förmånen att få jobba med 3D-printing och tomografi. Alltså där vi kan röntga detaljer som är byggda med inre strukturer och så där, och som BTC, Bofors testcenter, faktiskt kan göra. Och som inte är så jättemånga i det här landet som gör på det sättet. Det är en otrolig erfarenhet. Samtidigt som du kan gå ut och smälla iväg en stor Archer strax bredvid. Det spannet som finns där, det är också, jag skulle vilja påstå att det är nästan världsunikt. Du säger att vi kanske är ett trappsteg upp i teknik på våra tillverkande företag. Nu pratar man ju mycket om industri 4.0. Mm. Och du får gärna, både för mig och våra tittare, definiera lite grann, vad är industri 4.0? För det är någonting man vill implementera på något sätt i hela svenska industrin. Mm. Att vi behöver ta det här steget. Det handlar ju om man tittar lite tillbaka, att det heter 4.0 är ju för att steget innan var 3.0, och 2.0 och 1.0. Det är som iPhone alltså, ungefär. Ja, precis. Va? Det är uppgraderingar utav olika strukturer inom industrin. Och det här 4.0, då handlar det mycket om digitalisering. Det handlar om AI, det handlar om jobba med stora datamängder och dataanalyser för att kunna effektivisera system. Och ska man titta riktigt djupt i kristallkulan och se, så kan man väl kanske se den här The Dark Factory framöver växa fram. Alltså en självorganiserande, strukturerande industri som där du egentligen beställer hemma och sen så har du en ny BMW producerad på parkeringsplatsen några veckor senare utan att någon ens har tänt lyset i fabriken. Det behöver inte vara några människor där? Nej, det behövs inte. Hur realistisk är en sån? Ja, den är nog några år bort. Va? Men den är inte 100 år bort? Nej, det tror jag inte. Nej. Det går ganska fort nu. Ja. Och här är ju återigen den här regionen som vi verkar i är ju väldigt framstående inom exempelvis AI som kommer vara drivkraften här. Jag menar, när du har automatiserat processen, när du har börjat samla in data, när du har kopplat upp sensorer, när du kopplar upp det mot nätet och molntjänster och så vidare som ligger med i det här paketet, så kommer de här lösningarna att vara det som gör den stora skillnaden framöver. Det är nästa steg, att man samlar ihop det här. Ja, det pågår ju redan nu. Ja, vi har ju jätteduktiga forskare på Örebro universitet som driver det här, och det kommer bli en redan nu en enorm kraftsamling där runt att bygga det här. När du säger AI där, så kan du ge ett konkret exempel på där man använder AI då som när det fungerar eller när det används i produktion? Jag vet att ett av de företag som ni ska träffa senare håller på att titta på det här. Att man kan redan nu se under till exempel en additiv process, 3D-printing, kunna detektera
eventuella felproduktioner eller om du har fel kornstorlek någonstans där du kan detektera felaktigheter eller skapa effektiviseringar genom att använda AI, den kan läsa av det. Sen används det inom en mängd olika områden. Allting från Spotify till vad du nu än vill. Till vården. Ja, precis. Jo, precis. Du kan ju detektera till exempel cancerceller och så vidare med hjälp av AI. Ser saker som vi inte ser, avvikelser som vi har svårt att se. Men att, betyder det här att, att människan kommer bli överflödig inom en snar framtid? Absolut inte. Vad ska vi göra? Vi ska bara beställa BMW. Nej då. Nej, men jag tror ju så här att yrkesrollerna kanske kommer att förändras. Men det måste fortfarande vara kloka, smarta människor som bygger de här strukturerna. Som tar det här, för det stannar inte där. Det kommer en industri 5.0 och en 6.0 om vi tittar på de delarna. Det kommer att fortsätta att ske en utveckling. Det är inte som man trodde från IBM att ja, men nu har vi byggt den här hemdatorn. Det kommer att ha en marknad på ungefär 200 stycken globalt sett. Vem vill ha en dator hemma? Det är likadant här, det kommer ju inte ta stopp, va? Utan det kommer att fortsätta. Mm. Det är en sån här enkel fråga som man ibland kan fantasifullt då. Additiv tillverkning, 3D-printing, det kittlar ju fantasin. Man kan ju knappt förstå det. När man berättar om det här för folk som inte är insatta, så det är ju inte möjligt, det är bara bluff nästan. Så att man tror inte det är sant. Vad tror du om 10 år? Säg 15 år, vad gäller med 3D-printingen? Det är en svår fråga, men ja, hur kommer man använda det? Nej, men jag tror det kommer vara en ganska naturlig del i en industri. Jag tror att den kommer att ligga i en line tillsammans med flera andra maskiner. Och de flesta gör det, men det är ungefär som om du går ut i Karlskoga idag. Så du hittar svarvar och fräsar i folks garage och herrejösses vad prylar det finns. Privat då? I människors privatliv? Mindre, tror jag. Mm. Jag tror här att sitta hemma och producera, det är en kul grej. Mm. Att du har en liten plastprinter någonstans och så kör du ut ett nytt handtag till din iPhone eller vad det nu kan vara för någonting. Men det tror jag kommer minska. Jag tror den industriella delen i det här kommer att växa enormt. Printa ett hus? Nya material, det gör man ju redan nu. Hela hus? Ja, ja, visst. Så att, det får du berätta mer. Det är jag absolut inte jättebra på. Men man printar jättestora detaljer. Och man kan också se, och det tycker jag nästan är mest fascinerande, det som händer just nu är att du kan ta, idag har du kanske ett, om du tar en motor, så består den av massor med olika komponenter. Men genom att använda den här tekniken så kan du minska antalet olika komponenter, och du gör det i en tagning så att säga, i betydligt större omfattning. Så att istället för att ha 100 delar som ska monteras, så kanske du har en del. Och det här är ju enorma effektiviseringar, och miljömässigt är det fantastiskt bra. Och reparationer? Du bygger ju materialet och du bygger komponenten från pulver. Och det gör att du kan återvinna och återanvända det som du får kvar i stora delar. Istället för att du som med traditionell teknik skär bort en massa och sen får du skrota. Så att, svårt nästan att begripa, Henrik. Det är därför vi har Peter här, om det är någon annan som begriper. Ja. Men jag tänker också så här, vi pratar Industri 4.0 lite grann i alla fall. Mm. Och likt en vision som man har sett så här, att någon har inför 2010. Och sen så när man kommer till 2010 så gör man vision 2020 och så fortsätter det så. Hade Sverige uppnått Industri 3.0 när man anammar 4.0? En del, ja. Och en del har ju varit på väg in i Industri 4.0 en längre tid. Innan den fanns. Ja, ja, precis. Men, jo, men många är med där, men man är inte klar. Fortfarande så är det att man tittar på dumma robotceller. Man tittar på löpande bandprinciper och man tittar på de här grejerna. Grundläggande automation. Och den är jätteviktig. Alla kanske inte ska med in i Industri 4.0 just nu. Utan vi måste ha en traditionell basindustri som levererar. Så att, sen får vi se var det här tar vägen någonstans. Men många, framförallt de större företagen, de är verkligen på hugget här. Mm. De driver sin egen forskning, ska vi säga, yes. Eller hur? Ja. Ja, och håller sina egna innovationer och vet hur man utvecklar dem. Ja.
Bättre än någon annan. Du, Peter, det här skulle man faktiskt kunna sitta och prata om precis hur länge som helst. Det jag sa inledningsvis, att jag tror faktiskt inte det finns någon i Karlskoga, eller jag är ganska säker på det, som kan så mycket om det här. Du säger själv att du har varit inblandad i 14 olika nya teknikområden och gamla. Och det har varit inne med ett ben eller två ben eller hela kroppen. Men att du har en kunskap om det och har en överblick över det, det tror jag är helt ovärderligt att ha den kunskapen som du har. För många har ju, kan ju sitt. Men du får en svår fråga. Nej då. Det här är en svår... Jag vet ju, avatarer, det här... Kommer det bli så, tror du? Jag vet ju att med konserter och gitarrister framför allt. Du är ju gitarrfreak. Ja, jag är lite skyldig där. Ja, du samlar på gitarrer och du tycker om att spela gitarr. Kommer det bli som 10 år att man behöver inte vara Peter Hendius, utan det är avatar som är på konserterna istället? Du kommer låta mycket bättre. Det vore främt. Ja, det vore jättekul. Ja. Nej, men det vet jag inte. Tatuerade ju... avatarer som ska se coola ut. Ja, eller hur? Då kan ju till och med jag bli främt. Alltså, men... Nej, jag vet inte. Vad tror du om den här ABBA-grejen, reunion, att de ska spela som avatarer? Jo, men det kommer säkert hända. Ja. Det finns ju några asiatiska artister som är hologram, som är otroligt stora, som inte finns. Mm. Nej. Hologram, är det svår teknik? Du, jag har aldrig haft äran att jobba med det. Jag misstänker att det finns en del trick och en del lurigheter i det. Mm. Kan du ta fram någon idé så vi kan göra en rondell i Karlskoga med något hologram? Det kan jag. Ja, det är inga problem. Nej. Kan vi inte bara avslutningsvis... Idén kan du få, men sen när det gäller att genomföra det, så då lägger jag det med varm hand till dig. Jag tänker, nu ställer du han ju riktigt svårare, men om du bara får ta fram det som du ser som avslutningsvis då, som mest spännande det vi är just nu. Vad är närmast runt hörnet som kiklar dig lite grann, du som har den ändå höjda blicken? Menar du på teknikutvecklingssidan? Ja, precis. Mm. Men AI är ju enormt spännande att se hur det kommer att påverka allting från tillverkningsprocesser till våran vardag. Och där är vi har ju bara skrapat i kanten, även om det är liksom... AI har man pratat sedan 1967 eller något sånt här. Sen dog det väl sotöden under en period. Det ställde ju vissa krav på datakraft och massa sånt här. Men nu ser vi den boomen som kommer. Alltså, den blir jättespännande. Det är verkligen jättespännande. Jag tror den kommer att förändra beteenden och på en massa olika nivåer. Det kommer att ha en stor påverkan på hur vi tänker miljö och hur vi tänker en massa såna här saker runt omkring oss. Så du, jag har en son som läser matematik på universitetet. Han har läst 3 år tror jag nu har gjort. Och han pratar i AI. Tycker du jag ska råda honom att han ska ge sig in på AI-fältet? För han har nafsat lite på det. Om han älskar det så tycker han ska göra det. Ja, han älskar matematik och han har ju varit inne på det här. Så du tror det är framtidsbransch? Då har han ju goda förutsättningar, ja absolut. Ja. Önskar absolut. Du att du var 30 år yngre så du fick vara med? Eller hur? Hur många gånger har jag inte tänkt så? Visst gör man det? Ja, många år. Ja. 30. Framförallt det händer mycket nu. Ja, men man har ju alltid gjort dumma val, eller hur? Ja, alltid. Ja. Och det är därför jag sitter här. Ja, och nej, och vi. Nej. Ja. Ovärderlig kunskap. Ja, men lite så. Ska vi tacka dig, Peter? Kul att du kom hit. Mm, tack för att jag fick vara här. Vi skrapar nog bara lite grann här på ytan. Vi kan nog gräva betydligt djupare, men det tar vi över kaffet sen. Eller hur? Eller hur? Mer kaffe. Ja, mer kaffe. Jättebra. Ja. Tack så mycket.